Hej allihopa, det här är typ det första svenska loggen jag gör någonsin. Som ni ser i titeln på videon förmodligen som jag kommer skriva att det är nytt garage och jag har en ny bil att visa er. Så ja, antar att jag kommer gå igenom garagen nu och ja, visa hur det ser ut och sådär, så häng med. Och bara en förvarning att vi har precis typ flyttat in här så det är jätterörigt. Vi ska gå igenom massor med saker och slänga så det kommer inte se ut här när vi är klara, men ja. I alla fall, här kommer man in. Obviously, här är porten. Så har vi ett utrymme här. Ja, där har vi gamla bilar som vi har sålt och sånt där. Här har vi ett litet utrymme. Här är faktiskt dörren in till vårt gamla garage, så vi har liksom bara flyttat, ja, 5 meter kan man säga. Här står Samos bil på laddning just nu. Uppvärmning. Vi ska fixa till den. Port till annat garage, det är ganska många garage i den här längan, eller vad man säger. Ja, utrymme. Lite skit. Som sagt, det är jätterörigt. Vi har precis flyttat in, vi ska försöka få ordning. Vi har typ en halv bil på de här hyllorna känns det som. Vi måste rensa igenom. Det här bordet ska rensas. Som sagt, det är jätteskitigt. Som sagt, alltså det är inte jättestort, men det duger för det vi ska göra. Väldans massa däck har vi. Märkte jag när vi flyttade. Tror jag fick upp det till 45 stycken däck eller något, vilket är helt sjukt, så vi skulle kunna starta drifting team. Här är framtidsplanen för min nya bil som jag kommer visa sen, tror jag. Ja. Det här ska rensas och gå igenom gamla bromsar och lyktor och sånt. Det här ska slängas. Som sagt, jag ber om ursäkt för det är stökigt. Här har vi fina vinghyllor med massa alla vingar vi har. Måste ju representera vad vi kör såklart. Vi har Saab-flaggen någonstans vi ska sätta upp också. Jag ska försöka få ett helhetsperspektiv hur det ser ut, men det är ju svårt att komma fram, men alltså det är inte jättestort, men duger ju. För planen är att den är röda. Nu ska vi försöka få in antingen här eller där. Så vi har kanske ett plats för två bilar här. Och sen har de typ serviceplats här. Men vi får se hur det ser ut när vi har flyttat in ordentligt. Vi ska nog ta en helg och gå igenom allting. Lite fronta där uppe. Front och bakstöt och sånt där. Anledningen var till att vi flyttade. För att vi hade ju, jag vet inte om ni kommer ihåg det, vi hade ju två delar i det andra garaget. Men vi vart ju sålde av massor med bilar. Så vi behöver inte ha den platsen. Så vi sa ju upp den där lilla platsen som var längst in. Och han sa det, han som vi hyrde av, att det är inte lätt för honom att hyra ut den där lilla platsen. Det är liksom, man kommer inte ens in utifrån. Utan att liksom köra igenom. Så han sa det att garaget bredvid var ledig för samma pris som vi skulle betala för att bara bli av med den där lilla platsen där inne. Så jag tänkte, vad fan, vi tar det här då så länge. Tills vi väljer att säga upp garaget och antingen fick något nytt eller flyttat hus. Vi vet inte hur det ser ut, men ja, det är rörigt som sagt. Det ser större ut när allt är tomt. Ja, här är garaget i alla fall. Så elen är ju jättekonstigt kopplad här, kan jag ju berätta. För att vi hade ju satt den här bilen på laddning. Och vi har haft det här elementet. Jag tänkte, ja, men det är skönt att det blir varmt här när vi kommer hit. Men för att elen här inne ska funka, och förutom porten då, så måste lamporna vara tända. Så vi ska kunna, ja, med ladda batterier eller få värme här, så måste lamporna vara tända. Så det måste vi kolla. Jag har ju bra kontakt med de som hyr vårt gamla. Och de skulle försöka få hit någon elektriker. Så jag ska kolla om man kan fixa det här också. För att det är inte hållbart. Behöver ha lamporna på. För att kunna ladda. För timmätarna tickar då. Och det blir ju.
onödig kostnad i slutändan, så ja. Ja, det är väl typ det. Nytt garage, ny bil som man ska visa. Jag tror jag vet inte hur jag ska visa. Jag tror jag kör ut den där eller kör in. Vi får se, men jag kommer visa den i alla fall. Ni har sett den förut, men nu jag fick ta över den, så nu är den min på riktigt. Så ja, ses i nästa klipp. Och som jag nämnde så har ni säkert sett den här bilen förut, men ja, här är den i alla fall. Som ni ser så är den gammal Saab 9-3 med den kända TV5-systemet. Det här är en B204R. Precis samma motor som jag hade i min Silvia, som jag höll på och byggde på förut. Ja, som sagt, 9-3 sänkt. Jag vet inte vad det är för stötdämpare. Men de är ställbara, så jag tror att det är gula konidämpare med 40 40 mm sänkfjädrar. Så det ligger ju som ett strykjärn på backen, så det är ju trevligt. Vi har, eller sambon, när hon hade monterade extra ljus, så att det är mörkt i Sverige, så vi monterar extra ljus och en LED-ramp. Ja, ganska standard, öppet luftfilter och plugga dump. Men just nu så är det instigat etanolkonverterad. Vi ska lösa det. För att den behöver mappas om, för att kallstarten är jättedålig. Jag ska se om jag hittar ett videoklipp på där hur låten är kall. Det är inte så mycket mer att säga. Jag slängde på den här gamla vingen, det som jag hade på min Silvia. Ja, framtidsplanerna är ju de här. Det är aero front och bakstöt som ska på. Så den, till våren så kommer den bli ganska mycket snyggare. Sen förra ägaren, visste inte om han hade slängt det, men han har tydligen ett aero-paket till den här i samma färg som bilen. Så jag vet inte hur skickar jag på det, men antingen så använder vi det eller så använder jag svarta. Så det kommer bli nice till våren. Ben. Frågan är om inte det kommer fronten skrapa i vid gupp, för att de är ju så plastlåga aero-bilarna. Så det kommer förmodligen skrapa i vid gupp, men det är trevligt, jag vet. Bättre gött. Ja. Ganska basic. Typ varenda Saab är ju stegat trimman i för tiden, så den är inget unikt så. Den är lite rostig, men som sagt, den gör det som den ska. Så jag är glad att, eller jag är glad att jag fick ta av den här från min sambo. Så ja, den kommer leva kvar i min ägo. Hon kommer förmodligen vilja köra den så den är klar. Men, ja. Ganska basic. Vanlig blå 9-3. Jag älskar den här färgen. Jag har haft typ 4 stycken 9-3 i den här kosmik blå färgen. Den är fantastisk. Speciellt när den är tvättad. Nu är inte den här helt tvättad, men den har ju blivit använd varje dag. Ja, det är väl typ det. Ska vi slänga på lite dekaler nu på den här, tror jag. Så får vi se vad framtiden bär. Men det är en bra grund. Mån skottstark, slitstark motor. Så det är alltid någonting. Ja, det var typ det. Tack för att ni tittade på den här videon. Och jag ska försöka bli bättre och göra videos. Det var rätt. Jag har inte haft tid. Och det har sett ut som, alltså, det var ju kaos där inne. Så jag har inte liksom velat haft någon motivation till att göra någonting. Men jag ska försöka bli bättre. Så ja, tack för att ni tittade. Vi ses väl nästa gång jag lägger ut en video. Så ha det så bra så länge, så hörs vi. Hej!